så här, satt Don Quixote på väg mot fjärran land. Hur menar du, sa jag, är vi någon annanstans? Min filosofi är enkel, man borde tala som man tänker. Så red han ut i striden med sin långa lans. Han fick många nya fans. Ingenstans, jag ska ingenstans i perfekt balans. Ta din chans, du som inte passar in någonstans. Hon är en vacker dam, fast det är uppenbart att hon är psykiskt svag. Hon kan vara ondskan själv, lika ofta är hon underbar. Att först vara prins och sen bli groda, det är för mycket av det goda. Av det som en gång var finns ganska lite kvar när det är dags att ge sig av. Tid. När går nästa tåg? Finns det något mer att se förutom frälsningen? Vad blir nästa drog? Min sens moral är denna, ge mig ett papper och en penna, så ska jag skriva ner det som ingen ser, som jag kan och kommer ihåg. Ingenstans, jag ska ingenstans, jag är i perfekt balans. Ta din chans, du som inte passar. På väg mot ingenstans.